Hej och välkomna till Nyheter på lätt svenska. Svenska Akademin kommer inte att dela ut Nobelpriset i litteratur i år. Det meddelade akademin idag. Nej, det blir inget litteraturpris i år. Först nästa år, 2019, kommer Svenska Akademin att dela ut 2018 års pris. Akademin förklarar sitt beslut på två sätt. Dels säger man att det handlar om att Svenska akademin är svagare nu eftersom många har slutat. Och dels om att förtroendet för akademin har minskat i världen. Vi måste ha respekt, helt enkelt, för pristagarna, inte minst. Tidigare pristagare, de, den pristagare som ska få priset och också framtida pristagare. Och Det är skandalen kring kulturprofilen Jean-Claude Arnaud, som delat akademin i två delar. Han är gift med poeten Katarina Frostenson, som är en av medlemmarna. I Svenska Akademin. I Svenska november förra året berättade 18 kvinnor att Arnaud utsatt dem för sexuella trakasserier och övergrepp. Arnaud själv har tidigare meddelat via sin advokat att han nekar till allt han är anklagad för. Samtidigt har också andra advokater gjort en utredning och kommit fram till att Svenska Akademien haft problem med jäv och med att hålla information hemlig. Totalt har sex medlemmar slutat. Det var Under världskrigen på 1900-talet som man hoppade över Nobelpriset. och så finns det ett litet i 1935- Personligen så tycker jag att Det är förståeligt att man inte delar ut priset i år. De kan säkert hitta massor av bra, värdiga pristagare men de måste då skänka glans till akademin istället för tvärtom. Sju gånger har Svenska Akademin valt att inte dela ut priset och fem gånger tidigare har priset skjutits upp. Just nu arbetar de som är kvar också med att hitta nya personer till Svenska Akademin. Sverige har tagit emot för många flyktingar de senaste åren. Det tycker Socialdemokraterna, som idag presenterade en ny politik. för migration. Socialdemokraterna vill bland annat att de som fått ett nej på sin ansökan om asyl ska lämna Sverige. Den politik Sverige har just nu ska ligga kvar tills EU har en gemensam politik om migration. När man flyr så måste EU ha gemensamt regelverk så att alla länder delar på ansvaret. Sverige kan inte ta ett oproportionerligt stort ansvar. Och de som kommer till Sverige för det tredje, de ska ha ett bra mottagande. Och därför vill vi göra det med ett mer större nationellt ansvar. För ett bra mottagande så att De som får stanna de ska komma in i arbete så snabbt det går. Och De som får avslag de ska återvända. En man i Malmö är misstänkt för att ha förberett terrorbrott. Polisen har tagit fast mannen. Han är född 1987 och greps i Lund. Hans advokat vill inte säga något om det här just nu. Polisen säger att det inte finns någon koppling till de tre män som häktades igår. Så till Hawaii där uppmanas över 10 000 personer att lämna sina hem efter att en vulkan har fått utbrott. Det är vulkanen Kilauea på Hawaiis huvudö Big Island som har haft ett utbrott. Myndigheterna har rapporterat om utsläpp av rök och lava som kan vara farliga. Och nu är det dags för vädret. I helgen blir det mycket sol och varmare väder i södra Sverige. I norr blir det blandat med sol och moln. Fjällen får regn eller snöbyar. Och nu önskar jag er en trevlig helg.